Jag också säga, det är kallt 2 timmar på skidåkningen. Nej, kallt. 4. Och sen är det liksom typ en minus liksom resten. Nu man ska äta mer vatten. Nu äter halva paketet nästan. Är det 5 eller? 6. 6. Eller så 8 då. Verkar inte. Jo, det gör. Bra låt ändå som kommer på när man slår upp Instagram. 0640. Vad gott du har. Är det frukost idag? Nej. Jajamän. Nej, vi äter macka också. Nej, jag äter macka. Ja. Simuleringsdag, halva skimen. Fast hela simningen. Så vi ska in på Experium här i Lindvallen. Köra 3,8 km sim. Känns ändå bra. Jag är lite orolig för min mage för jag sväljer så mycket luft när vi simmar. Jag kommer simma en bit bort från Elof i poolen. Men jag tror det är lugnt. Mycket snabbare än... Ja, ni måste ha varit... Jag simmar på typ 1.10, 1.15. Alltså, det är sjukt bra alltså. Aldrig simmat i en så varm pool alltså. Nej. Det var... Det var så jäkla instängt snabbt. Det är skönt att komma ut en stund. Många inte sa det nu, men i skogen sen och fryser. Att jag tyckte att det var varmt exakt. Alltså. Ja, det är lite oklart nu hur mycket liksom, mätska man har tappat. Ja. Vad jävla vilken... Drugs. Timme 1 och 2. Eller 3 och 4 kanske. Oh shit alltså, det var så fruktansvärt varmt alltså. Men det kom som en chock också, för man är van när man hoppar i en pool att det är lite svagt. Och att man så här, jobbar upp värme. Just det. Var det så här, man bara, åh vad mysigt det är. Ja, exakt. Och i början tänkte jag att det är lugnt. Ja, det här blir nice. Klara nu? Yes sir. Ja, första delen i alla fall. Det var... svinvarmt i poolen. Varmt i poolen. Man typ bara badat i. Det här simmar vi en timme lite drygt. Det kändes som man hade en blöt ångig handduk på sig typ hela tiden i en sån här ångbastu. Och så skulle man ta i och träna samtidigt. Det var tufft. Nu är det så här. Nu är vi... Vasaloppsstarten går där nere. Jag vet inte om man ser det på kameran. Så det är typ... Men det är inga spår här för den går egentligen över bilvägen. Sen åker man rakt upp här i en backe. Typ 2 kilometers stigning. Och sen är det 9 mil till Mora, men idag ska vi åka till, bara åka, till Evertsberg. Som är typ 45 kilometer ditåt, och sen tillbaka hit. Vill du få köra utan mat? Ja. Han har kört Ironman, han kan. Och ett stadig frukost, så det är liksom... Han har åt flera stycken mackor. Det räcker, tror du. Då blir det bäst, liksom. Och det här blir T1 nu. Starten för skiman. Alltså det här är en nörd. Det är en ultimat nörd. Inom alla kategorier. Jag ska åka skidor i den här. Jag tror på mina odds idag om vi åker den där. Den är aero. Aerodynamisk, ja. Åker som ett tält som flyger. Ja. Om det blir mer vind får jag skitmycket fart. Tror jag. Ja. Och just det, vi vänder vi här sen. Vi ska bara tillbaka och hämta bilen. Vi åker ju bara halva Vasalopp. Halvt Vasalopp. Check. Check. Tjena! Tjena! Läget? Bra! 24 kilometer in nu.
Ja, det är lite svårt att hitta pacen i början. Det är lätt att gå lite för snabbt liksom och upp i puls. Ja. Men sen sista liksom halva nu, det känns som att vi hittar bra hållbar pace liksom. Så det är härligt. Fan vad kul, alltså grymt att se er. Vilket jävla tempo ni har, eller? Jag ska, just det, jag ska pissa. Ja, nu är det ju en timme igen. Ja, nu får vi ha en fladdra. En fladdra, den är preppad. Perfekt. Det är så svårt att veta, för det här känns ju lugnt. Vi har ju tränat för jättelång distans nu. Ja. Och nu är man en fjärdedels vanligt Vasalopp in. Så det ska ju kännas lugnt liksom. Men man vet liksom inte om man håller en pace som funkar i 18 mil. Ja, och sen dessutom ska man ha energi kvar till ett maraton efter. På något sätt. Ja. Men vi lär väl bara trycka på. Ja, men kör. Lycka till. Vi ses om en timme typ. Ses i Lisberg? Ja. Eller är det Lisberg? Ja. Ja, det är det. Alright, tack för hjälpen. Ja, tack. Hej, hej. Kan jag dra till Lisberg då? Åh, oh, Jesus. Bra kämpat, gubbar. Nu är det bara kvar. Just det, jag ska äta något salt också. Alltså, två... Ja, just det. Jag hade två sportdryck den här gången också. Ja. I två timmar. Det känns bra. Energin är skön nu, alltså. Man ångrar inte att man åt mycket. Nej. De senaste dagarna. Nej. Man har ju ändå liksom energi att kunna alltså staka på, liksom. Men man är ju trött i överkroppen, liksom. Vad är du trött? Alltså jag menar att du kanske är trött. Ja, och du empatiserar bara med mig. Ja, för du verkar trött. Tack, vad snäll du är. Ja, men jag är liksom inte trött. Alltså jag har inte varit trött på hela, liksom, sen i morse. Ja. Det här är... Ska jag fylla din? Vad är det här? Vad är det här? Det är faktiskt bara salttabletter. Man kan tro att det är något annat. Det hade varit bra om det var något annat kanske. Jag blev kall i händerna förut. Ja, jag bara, hade du jag ska bara spoka ner blod först. Det ska inte varje gång man ska iväg också för den där stationen. Ja. Så bara... Jag bara säger emot. Jag passar. En pizza, ja, tror jag. Det är bra. Hur många mil har ni åkt nu då? 66 kilometer. Snart 7 mil. Ni kanske ska köra nu. Vi kör nu. Sådär, ja! Nice, det. Ja, jämn. Samma. Sjukt. Ja. 7 timmar och 56 minuter. Ja, passar den här veckan. 90,9 mil och 250 meter. Perfekt. Fan, vad shit. Det gjorde vi bra. Jättebra jobbat. Bra, nu var det bara sparen på vägen ner här också. Det här var ju så vidrigt att bromsa. Alltså. Det är som en slalombacke liksom i branten. Ja. Det är en nypissad slalombacke. Jättemysigt. Det var lite sekt där från Mångsboda. Det var inte riktigt som på vägen dit. Nu var det lite så här lätt uppför liksom i typ 45 minuter och motvind. Ja. Det var psykologiskt. Ja. Man tänkte så här, nu är det 2 mil kvar. Och så går det så här. Liksom. Ja. Lite grann. Elon fick dra lite. Så jag kunde bara kolla på hans hälar. Det var skönt. Precis 16 kilometer nu. Vad är det, 16? Vi passerar nu. 5 kvar. Ja, det är bra. Kom ni. Jag tror jag ska försöka dricka lite elektrolyter och sportdryck. Okej, okay. Let's do this.
20. Här skimmer. Ja, grym det. Woo! Samma. Ja, nu är man lite kaxig alltså. Dubbla blir nice. Alltså man vet inte om man ska liksom... Det är ju dubbla nästa gång. Det var tufft. Men nu åker vi hem. Ja. Ja. Alltså... Bra. Nu kör vi. Oh wow. Shit. Jätteimponerad. Thank you.